Minsann, vi har kommit fram till en tidpunkt i historien som innebär en spelväxling i den strategiska opinionsbildning som sker för att folkbilda befolkningarna på jorden i hur verkligheten faktiskt är beskaffad och fungerar. Och ja, alla kan ju se hur det här nu helt plötsligt börjar accentueras och blir väldigt tydligt när olika medier förmedlar information. Det har så att säga varit i säck innan det kom i påse. Det har funnits en strategisk planering och det börjar väldigt många att kunna se väldigt tydligt. Det är onsdag och det är den 24 februari 2021, och då, mina vänner, äntligen, alltså fantastiskt. Då är det dags, onsdagsmys. Ja, och det blir lite ut och in som vi som vanligt ägnar oss åt i det här, det vill säga hoppar ut och in ur olika perspektiv för att knyta ihop det i sekvenserna. Och man får väl nästan säga att det här blir riktigt bra. Så är det. Ni som följer det här och ni som hjälper till med den här folkbildningen och hänger på och bildar er själva. Det vill säga, ni hjälper till med att sprida den här informationen och ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen. Ni kanske stödjer med Swish och går på Swish och Patreon, och ni fördjupar er på karlnorberg.se och ni följer på Telegram. Det är fantastiskt bra. Det är ju en interaktion som är inte av denna värld. Det har aldrig varit så här förut någon gång i det här landet, och det är fantastiskt att se. Det måste jag säga. Vi kommer ju som vanligt att gå runt det här i stora cirklar runt jorden, och det knyts ju som vanligt ihop på slutet. Och ja, det är väl ingen riktigt som kan missa hur det här faktiskt korrelerar och interagerar. Det är enormt stort och det sker globalt nu framför våra ögon, och det är ju trevligt att kunna se för många, tycker jag. Det blir svårt att vara prestituerad eller hormarionett i något längre perspektiv nu. Det måste man faktiskt ha klart för sig. I USA så naturligtvis, vad händer? Jo, Dominion då, efter förra myset då, det snackar ju alltså, det var alltså i måndags då. Så ja, Dominion stämmer då Mike Lindell då på $1.3 miljarder, och ja, det var väl tråkig historia, och det är ju i alla fall säkert att han har bevisning för vad som har förevarit. Det är alldeles säkert, och det kommer naturligtvis till kännedom hos högsta domstolen också, som förr eller senare måste fatta ett beslut. Och nu har de på den 26 då ska de fatta ett beslut till, och det behövs som sagt, det behövs bara en rättslig instans som säger att det här ska utredas, så har det, så att säga, finns det en grund för militära interventioner i så motto, och vidare utredningar också. Och då är det väl så att Space Force knappast har legat på latsidan i det här, och det här Solar Winds-hacket, det är väl gjort då i skydd bakom en exekutiv order då. Och ja, det var ju så att säga, då var ju fortfarande Donald Trump president, så det är ju liksom inte mycket att orda om egentligen. Och ja, det är fienden inom länderna som är faran då. Det är den djupa staten, och den verkar för enskilda nyttomaximeringsintressen hela tiden. Det är givetvis en oändlig massa saker som händer nu, så vi får ju försöka hålla oss lite grann, så att säga, på
på banan då i alla fall, så det blir för mycket. Och vi har ju den fördelen här att vi, så att säga, dels har vi ett språk som gör att vi kan då, så att säga, göra väldigt långa fina ord. Och en del av er, de håller på att bli riktiga konstnärer på det temat, måste jag ju säga. Det är riktigt långa ord, det blir bra alltså. Det är avgränsat så det räcker. Och innehållsrikt ändå alltså. Ja, och det sades ju nej då i den här högsta domstolen då senast. Men det var väl då i måndags. Och man får väl tänka sig lite grann sådär att vilka domare har egentligen Donald Trump tillsatt? Och den bedömningen med den tillsättningen måste ju rimligtvis ha haft sikte på framtiden. Det får man väl ändå utgå ifrån. Det kan liksom inte ha varit hur bara slumpartat som helst när han valde de här domarna. Det kan inte ha varit så faktiskt. Och i och med det så säger väl det vad det säger då när Brett Kavanaugh och den här Barrett då förnekar eller avslår då att titta på de här casen överhuvudtaget. Man säger att den har saknar rättslig grund då, och så är det fel jurisdiktion då, men man har inte klargjort det närmare. Och det är ju saker som måste vägas in i det här naturligtvis. Det hade ju behövt att en av dem hade sagt ja, så hade det här varit en helt annan fråga. Men det var alltså inte tid för det då, utan det får tydligen dröja ytterligare. Och det är klart att det handlar ju mycket om att tvätta ur den djupa staten, och det framkom ju inte exakt mindre frågor gällande till exempel människotrafficking och sådana här avarter som det måste, så att säga, eftersom det ofta bygger på hållhaks business, så är det ju också av nöden tvunget att röka ut så mycket som det bara går. Och de här människorna, de har ju begått ganska svåra brott då, som är kopplade till de här hållhakarna. Och då, ja, faktiskt, det måste spelas exakt så här. Det går inte på något annat vis överhuvudtaget. Och så handlar det hela tiden om det här. Har man opinionen med sig eller har man den inte med sig? Då kan man göra eller inte göra. Det är vad det är, och det moderna kriget, det består vad det består av till sina delar. Och ja, allt det här blir allt mer tydligt. Och nu är det väl närmast obegripligt hur de fortfarande kan låta bli att adressera kärnan i det här. Och det finns faktiskt praktfulla exempel. Alltså, det är rena konstnärskapet att kunna undvika att liksom ställa frågan. Men liksom telekom, liksom, nej. Nej, nej. Men fine. Det var sak av sin tid. Och det gäller ju även här i Sverige naturligtvis. Och vi börjar väl ana var åt det här faktiskt lutar då. Och det är ju naturligtvis bra som det är. Men det ligger ju alltså en rätt så stor börda på våra axlar i det här. Att vi ska fortsätta att förmedla bilden av verkligheten och, så att säga, inte falla för frestelsen att ja, nu är det dags för party helt enkelt. Och har man hållit på i 10 år, då tycker man att man har rätt. Och frågan är om inte resten av livet. Nej, men sådär, så är det inte alltså. Utan nu är det bara att traska på här alltså. Och nya tag, vidare tag, bättre tag och så vidare. Och det kommer ju naturligtvis bli mycket lättare nu här framgent. Och få folk att lämna sina vanföreställningar. De kommer bli så illa tvungna. Men det är ju också så att det är bättre att ha folk med sig då än att ha dem emot sig. Och som sagt, de mediala insatserna i det här landet under de gångna 100 åren har ju inte precis varit verkande till befolkningens fromma. Om vi uttrycker oss violblygt. Sådär då. Men det här är ju, det kommer ju all den stund som det blir, så att säga, en upp,
öppen historia av det här i USA, då är ju så att säga hela den, ja, det mediala narrativet i det här landet är ju satt upp och ner. Och redan nu så är det väl närmast upp och ner, men det har inte liksom, det lyser inte ut så mycket än. Men de flesta kan ju se att ja, nu är det här och nu är det här och nu är det där och så vidare ur olika perspektiv. Och det är bara liksom nyanserna innan det vänder om helt i det här. Och man kan se hur så att säga, opinionsbildningen mer och mer tar sikte på saker som är kopplade till Sverige internationellt sett. Och det kan man ju tycka är bra och dåligt, men efter det här beslutet i måndags, då var det ju så fantastiskt så han Clarence Thomas där, Joe Bidens gode vän, inte. Han utfärdade på TV på Fox News faktiskt, gick han ut. Och han hade till och med färdiga dokument som han har publicerat i de här sammanhangen också på måndagen, alltså efter det här beslutet. Där han då ägnar sig åt vad man skulle kunna säga egentligen är då, visserligen inte politiskt på det sätt, men normalt sett så kan man ju tycka då att de så att säga, rättsvårdande instanser och så vidare kanske inte bör ägna sig så mycket åt vad som ligger i gränslandet för att vara politik. Så. Dock gör nu Clarence Thomas en storartad insats här och varnar då för så att säga framtida konsekvenser av att inte, eller av konsekvenserna av då, att inte utreda det här presumtiva valfusket. Och det här sker alltså samtidigt som Donald Trump väljer att torgföra att han kommer att, eller så att säga, engagera sig i det republikanska partiet framgent och framåt, fram till valet då, eller gällande valet 2024. Och det är ju också så att Donald Trump kan ju under inga omständigheter då, om man ska säga så här, om Donald Trump skulle bli president igen på något annat sätt än genom ett val, så kan ju det i alla fall inte vara någonting som kan framstå som att det är riggat av Donald Trump. För det är ju inte så liksom riktigt bra i så fall. Inte ännu i alla fall. När folk väl förstår tillräckligt mycket kan man ju förstå sig att ja, det fanns ju inte så många andra sätt att göra det här på än just på, precis på det sättet som det har gjorts alltså. Men så kan man väl i alla fall sammanfattar det så här att han kan under inga omständigheter bli då så att säga som högsta chef för den verkställande grenen av maktdelningsprincipen. Han kan ju liksom inte ha haft fingrarna på militären på det sättet och så att säga blanda in militären i vad som egentligen är då politik. Och han kan inte heller ha utsatt den dömande grenen då för påverkan. Det går inte. Utan de rågångarna måste hållas klara i så mått. Han får inte fingra på det här. Han kan hävda valfusk och såna här grejer, absolut. Det kan han göra. Men det får stanna där vi också. I det här. Och ja, hur det här kommer sluta, det börjar väl alla, eller allt fler att se nu. Och vi har ju någonting att se fram emot då när då de här ja, prestitutionsbrigaderna där, de är de moraliskt lätta på foten skulle vi kunna säga, den här jävla balletten är i horhuset. Och ja, det kommer ju bli en syn att skåda. Men vi har redan nu då, alltså bara från i måndags alltså, så har vi sett klara ändringar i bäringen på det här. Hur man förmedlar eller vilken information man förmedlar med vilket syfte. Det är jättetydligt helt enkelt. Vi har naturligtvis att minnas det här med Lin Wood och att han faktiskt är då en förtalsadvokat i grund och botten. Och där kommer han naturligtvis att nå sina största framgångar. När det gäller amerikansk lagstiftning, även framgent här då, för det är där han har sin stora erfarenhet. Och
ja, det är väl så att den här domare Roberts, han har väl tillsammans med Mike Pence en del att, så att säga, svara för framgent. Det är nog så. Och det kan ju vara så att det här med att det blev nej nu i måndags, det kan ju mycket väl ha bäring på det också. Och inte osannolikt så är det ju så att man slår hellre tre flugor med en smäll än att springa runt och jaga enskilda flugor. Så det är ganska bra att tänka på faktiskt. Det är naturligtvis svenskt som alltid, och vi publicerade en artikel från Läkartidningen från 2006, och naturligtvis är Tegnell i farten redan där när det gäller de här virushistorierna, och det börjar snart bli så att många kommer att börja tycka, men egentligen är inte det, när man håller på så där och plockar upp lik från spanska sjukan då, och sen så börjar man sätta liv i de här viruserna igen då, eller viruset då. Jag menar, för inte det tanken kanske närmast till biologisk krigföring? Då någonting som ligger Umeå varmt om hjärtat, helt garanterat. Så, svenska försvars militära enhet för den typen av hantering ligger också i Umeå, precis som det här universitetet som håller på med gensaxar och annat och blir så frikostigt belönade av, ja, sina finansiärer, ska vi säga så, eller Knut och Alice Wallenbergs stiftelse i alla fall. Mm. Och det har som sagt, Tegnell har varit i farten länge, och han är ju då en livsmedelsgubbe, höll upp som en läkemedelsgubbe. Ja, och det är vad det är, kort sagt. Det är många som tycker att det ska smälla direkt och så vidare. Men nackdelen med det här med att man smäller på med militär, det är ju det, så att då får man ju en, alltså en motkraft emot sig då. Och det är ju inget obetydligt antal människor som faktiskt är vilseledda av medier och annat under hela sina liv. Och den presumtiva kraften i den massan människor, den är ju liksom, den är inte ringa alltså. Och det är inget bra alls liksom att, ja, ta det på det sättet. Det är bättre att ta det här via vägen över förståelse. Och där det faktiskt inte finns argument för att motverka vad som nu händer. Det är mycket, mycket bättre, och det är att föredra i det här. Och det som är glädjande att se, det är ju också som vanligt att ni faktiskt börjar känna ett visst lugn och viss trygghet i det här, när ni ser mönstret, ni kan utröna och utreda då vilka delar som har med vad att göra, vilka konsekvenser det är för med sig, ni kan koppla ihop tillbaka historiskt, ni kan jämföra det i kvaliteten med, eller innehållet då i parallella, eller ur parallella perspektiv hela tiden också. Så det är ju som en helt annan fråga nu att analysera vad ni ser framför oss, när ni kan lite mer om de här frågorna hela tiden. I alla fall, det är klart att samtidigt måste man ju då uppmuntra, och man kan ju säga så här att militären finns ju naturligtvis redan i det här, i och med exekutivorden. Men det är ju alltså inte någon smakfull grej att behöva, ja, ta fram våldsmonopolet som någonting annat än en stödfunktion för den dömande delen till exempel då. Och för att det här ska kunna bli ordentligt utrett då, så måste ju så att säga militären ut. Det går ju inte att ha CIA till exempel och utreda sig själv. Det kommer ju bli riktigt misslyckat. Det kan ju nästan alla förstå. Och historien bakom CIA och allt det här, den har vi ju faktiskt tagit vid fler än ett tillfälle, och bröderna Dahl, eller rättare sagt hur OSS blev CIA och alla de turerna som vi höll på den här föreläsningen. Det är ju det som är själva brott. Är en av brottpunkterna, eller vad vi ska kalla det för, när så att säga djupa staten går riktigt djupt alltså in i förvaltningarna i det här genom underrättelsetjänstkollektivet och den här telekominfrastrukturen som då börjar bli
riktigt effektiv då. Det är ganska viktigt att tänka på de här sakerna alltså. Det måste rensas inifrån alltså. Och det måste ske på ett sätt som inte väcker världens tordön med moteffekter alltså. Vi kunde se att El Chapos fru blev arresterad i Virginia. El Chapo, han är alltså Joakim Guzman. Han är ju en speciell figur i de här frågorna. Såklart. Och historien om hur det här har gått till med narkotika, hanteringens framväxt och de här transitkorridorerna och hur då världens narkotikamarknad, det har vi också gått igenom på en annan föreläsning. Och ni kan med fördel titta på de här föreläsningarna, för de sitter ju liksom ihop då då. Och det är ju liksom draget till att bli ett, ja så att säga, 1900-tals, eller ur ett 1900-tals perspektiv i det här. Som i sin tur då har sina grunder i det här hanteringen med de brittiska ostindiskompanierna och de saker som de företog sig för att öka sin makt och rikedom då, genom att utnyttja andra människor, exploatera länder och så vidare. Det är liksom allt i ett över tid också. Om ni syr ihop de här tre föreläsningarna då, det är ganska bra att göra det också faktiskt. Naturligtvis, det blir ju ganska tydligt att DN börjar ta upp Hunter Biden och House of Sweden. Det kan man väl säga, men ja, jag vet inte. Det är ju liksom varken Joe Biden eller Hunter Biden som det här handlar om alltså. Det handlar om att röka ut den djupa staten. Och de här två är ju på något sätt då verktyg för det. Så är det också. Det är ju ingen, idag ingen som på allvar tror att Joe Biden gör liksom alla de här dåliga sakerna han gör för det han egentligen säger. Det är ju bara så alltså. Det är stackel på där alltså. Och sen är det ju frågan då om, som DN då försöker vi göra gällande då, att ja, Hunter Biden är liksom en allmän pundare och särskild horbock liksom. Det är väl lite sådär. Och han hade ju inte, har ju inte någonting med pappa Biden att göra. Men det är ju inte riktigt så det här fungerar heller. Vi kan väl utan att så att säga överdriva så... Ja, vi kan ju säga så att det är svårt att tro att det här kinesiska energibolaget skulle sitta där utan att det fanns en anledning. Och det, sen om de här sitter kopplade, och ofta kopplade till någonting som heter Panda och så vidare, och kinesiska oligarker och så vidare, det är ju vad det är bara nu. Men det är uppenbart i alla fall att det kommer saker när det gäller House of Sweden då, som alltså är då en, ja, del av svenska ambassaden i Washington. Det är rätt så speciella grejer här nu alltså, när de börjar ta upp det här på hemmaplan. Vi har ju tjatat om det här med House of Sweden i en hel evinnelighet, och vi var ju noga räknat rätt så först med det. Och sen kom det ju massa andra och tyckte att det var de först med, så vidare. Jag hade stått på bloggen i någon vecka innan de kom med det, sådär, så att det, ja, i alla fall. Men det är ju helt uppenbart det här, och det har kanske varit känt uppenbart redan innan det publicerades på bloggen. Det kan ju vara så att vi faktiskt har vetat om det här sedan rätt lång tid tillbaka också, på så vis. Och vi, visserligen så vi har ju fått någon sådär liten försynt anmaning om att gå i takt då när det gäller det här. Och inte springa omkring lite som vi vill och vad vi vill prata om hit och dit. Men vi är ju trots allt, ja, vi är kärnan i det här. Vi är lite grann, ja, går folk in här och tittar och ser det, så ja, då får de väl kanske skylla sig själva, inte vet jag. Men det, vi är ju här och vi måste ju svara för vårt, så är det också. Och vi har ju ingen anledning att gå som katten kring het gröt och vänta på att det, tala om att det är Ericsson Investor som ligger bakom det här. Det finns ingen anledning att göra det för oss. Alltså vi gör som det, vi gör helt enkelt. Och sen om de inte hänger med, då, ja, då är det ju så i andra länder. Men det sprider sig också. Vi är med på bollen här helt enkelt, och vi tänker inte tappa problemformuleringsinitiativet till de här frågorna. Oavsett vad de håller på med utomlands. Det är naturligtvis förargligt för huset Windsor när
De ligger ju lite halvrassligt till det här med, ja, så att säga, amerikanska, eller SEC där då, Security Exchange Commission, eller Committee. De har ju då konstaterat förmodligen rätt så ordentliga rörelser på de här bankerna inom det här skatteparadisen som ligger under den brittiska kronan. Och det är ju naturligtvis en trist historia. Det kan man ju konstatera. Och det blir ju väl inte sådär jättemycket bättre när drottning Elisabeths kusin då blir dömd till fängelse i 10 månader för, så att säga, ja, sexuella övergrepp då. Eller sexuellt ofredande kanske man ska säga. Det är ju inte sådär jättebra, och det gör väl kanske inte att kungahusets trovärdighetsaktier eller popularitetsaktier skjuter i höjden faktiskt. Och ja, som sagt, det är ju en rätt så rejäl smäll som kommer när Clarence Thomas säger att det här måste utredas. Och han sitter i högsta domstolen. Då måste du liksom, om han nu väljer att så att säga panta, nu är han då liksom, nu borde det väl nästan komma någon som kräver hans avgång då, skulle man kunna säga sig. Men det gör det ju inte, av någon anledning. Ja, men om det, han ska väl hålla sig lojal med domstolens beslut och inte torgföra sina egna åsikter ut. Det är ju så, han måste ju lojalt ställa sig upp bakom vad domstolen beslutar. Det här är ju någonting helt annat, som ni förstår alltså, när han gör på det viset. Det är ju som man, ni ser ju inte särskilt ofta i svenska domstolar, ser man ingenting alls överhuvudtaget. Men man kan ju tänka sig hypotetiskt då att, ja, nej, vi tyckte så här, vi dömde så här och det här var fel och så vidare och så vidare. Det skulle ju se jättekonstigt ut. Det skapar ju inte, eller rättare sagt, det är ju inte ägnat att skapa förtroende för systemet. Och möjligen är det ju som så att det är så illa däran med det här systemet också, att det måste så att säga saneras ordentligt. Det är ju inte så att det lyser starkt av att nu alla tycker lika när som de dömer och tycker det är någonting de ska stå bakom, när deltagare i högsta domstolen då, eller domare i högsta domstolen, går ut på i medierna och torgför sina åsikter. Det kan man ju säga så här, det är inte förtroendeskapande för systemet på så vis. Det är helt, ja, så har det aldrig varit liksom. Det är bara så. Och vi har väl, ja, vad ska vi säga, den här, i anslutning till det här då naturligtvis, så är det ju då en sån här kongress då för, ja, republikanerna. Och ja, där kommer inte Mike Pence att dyka upp. Och han har ju visserligen sagt att hans politiska karriär är över, han sagt själv också då. Och ja, det har väl han klarat ut och räkna ut själv då. Eller klarat av att räkna ut själv då. Mm. Och så är det ju. Och han kommer inte till den här konferensen då för republikanerna överhuvudtaget. Och det är väl så att han bedömer väl i princip att han skulle bli utbuad. Det republikanska partiet är Donald Trump. Donald Trump är det republikanska partiet inkarnerad nu. Och det är så det ska vara, helt enkelt. De är överens om vad som gäller och vad som är målsättningen. Vilka värderingar som verkar ledande och varför. De har så att säga en mer djuplodande samstämmighet än vad som har varit någonsin tidigare inom amerikansk politik, eller kanske till och med inom någon politik överhuvudtaget i det här. Och det kommer att visa sig med all önskvärd tydlighet. Det är naturligtvis så att i det läget så måste man, är inte dum i huvudet i Sverige, så på det sättet i alla fall. Och man har ju som sagt kvantumdatorer och fråga om det är på det viset i princip alltså. Ja. Och i samband med att Donald Trump vann det här valet 2016, så var det väl så att säga en viss aning av
bitterhet eller vad man ska säga då, som dök upp då på Helgeandsholmen då i lilla horhuset. Och Rosenbad alltså. Det är, ja, precis, men vad kan vi säga så här, om vi tar den historiska aspekten på det här i vilseledningssammanhang bak till Athanasius, då kan man väl säga, men på 1200-talet i alla fall, då grundades Helgeandshuset, och det är ju givetvis Heligandes hus alltså. Ja, och då kommer ju den heliga trefaldigheten och så. Ytterligare en sak man inte kan bevisa inte finns, alltså finns den. Och så vidare, så det är väl klart. Och det var en inrättning för fattiga och sjuka. Och det innehöll hospital, kapell och kyrkogård. Och det kan man ju hålla på att göra analogier om bäst man vill då. Hur som helst, i Svenska Dagbladet blir man tvungen att skriva då att man har haft då, så att säga, diplomati i tysthet med Ryssland, och det tror fan det. Det räckte med att Donald Trump blev vald, så var nog aningarna höga som tsunamivågor om vad som komma skulle. Och man kan misstänka att åtminstone några analytiker kunde räkna ut att det kan nog vara så att Donald Trump har en plan. Och den planen handlar om att eliminera den djupa staten och frigöra den amerikanska befolkningen från det förtryck som den djupa staten utsätter Amerikas förenta stater för. Det skulle kunna vara så att han har en plan och att han har tänkt igenom det här. Och i så fall, då vill det nog till att man, så att säga, vidtar mått och steg. Och det kanske inte alltid har varit så lätt då med Donald Trump i de här frågorna. Han kanske helt enkelt inte har varit så villig att sälja sig som andra alltid har varit tidigare. Och man märker då att Svenska Dagbladet pratar inte längre om annekteringen av Krim när det gäller Ryssland. De pratar om inmarschen, och det är så att säga en begreppsförändring som nog får ses som rätt så dramatisk i de här sammanhangen. Och det är naturligtvis så att man har ju vetat om att den djupa staten är global för svenskt vidkommande. Alltså det har ju naturligtvis de vetat om, det är ingen snack liksom. Alltså det är ingen som tror att Carl Bildt inte vet det, han vet ju det såklart. Ja, och därför så blir det ju också så här att, ja, men då är det väl rimligt om Donald Trump har den här planen då måste han ju på något vis koordinera det här med andra länder då på något vis. Och då var det ju ett jävla kattrakande om när han träffade Vladimir Putin och att de pratade utanför journalisternas medvetande så att säga och hade hemliga möten. Det var ju katastrof alltså. Och det tror fan det. Men det är klart att det är ju en opinionsbildningstrigger också. Varför är det så jävla viktigt då, tänker några. Varför är det här så viktigt? Han kommer väl inte sitta där och lämna ut kärnvapenkoder eller ja, information så att de kan hacka försvarssystemen, och det är väl knappast trovärdigt. Nej, det är det inte. Och det här är ju vad man ska säga då, att vändpunkten i den här historien då, säger då Svenska Dagbladet då, att då har du så att säga, ja, Ann Lindes företrädare Margot Wallström besökte Moskva 2017 med ambitionen att åstadkomma en islossning, och den gången enades Wallström och den ryska utrikesministern Sergej Lavrov om att man inte var överens om vissa saker, men att det ändå fanns utrymme för samarbete i andra sammanhang. Och det kan man ju livligt föreställa sig. Det här sker alltså efter det att Donald Trump är insvuren som president. Och det är ju en, ja, en bra vägvisare i fråga om vad det är som egentligen händer nu när Svenska Dagbladet är tvungna att ta upp det, eller tvungna att ta upp, de väljer att göra det i alla fall, ur då vad vi ska närmast betrakta som ett skademinimeringsförsök då opinionsbildningsmässigt. Och jag vet inte, det är väl kanske svårt att tro någonstans att
Sergej Lavrov lät sig mutas sådär, det tror jag inte. Och ja, som någon skrev, det svenska folket måste skyddas från att förstå geopolitiken och den svenska politiska adelns hemliga härskartekniker. Ja, så kan man ju faktiskt uttrycka det också. Det är vad det är. Och vi kommer naturligtvis tillbaka till det här gång efter annan. För det snurrar allt snävare kring det här. Och för alla som blev lite ledsna då i måndags, så tog det ju inte så lång tid, så kom då Sidney Powell med på kvällen. Där kom hon med det efter det här beslutet, att ett svar på nyheten som sa att obestridliga bevis kommer snart alltså. Och hon sa till sina supportrar då på olika, ja, på några tv-kanaler där, att det är, ja, vi kommer inte låta bedrägeriet finnas kvar alltså. Det ska bort, det ska avslöjas. Så. Och det finns fortfarande viktiga fall igång alltså, och obestridliga bevis kommer. Och fortsätt informera alla om fakta här, om verkligheten. Det är så, det är samma sak för oss. Det är världens största folkbildningsprojekt som pågår, och det har aldrig funnits något sånt här så vitt det är känt. Och ja, det var en besvikelse, skriver hon, vilket vi håller oss lite sådär försiktigt tveksamma till. Det är nog inte alls så att de är särskilt missnöjda med det. Och ja, det här med Clarence Thomas och så vidare, det är ju faktiskt vad det är, och det låter inte sig inrymmas i begreppet besvikelse på det viset. Det var planerat, helt enkelt. Det var också i säck innan det kom på sig. Man får alltså inte underskatta hur det här har planerats, hur väl det här har planerats. Och som sagt, då man har alltså tillgång till rätt avancerade datorer, rätt stora maskiner så här, som kan göra mycket komplicerade saker med artificiell intelligens. Sådär. Och det blir ju jättebra naturligtvis när ja, det kommer fram då att kinesiska företag äger 2 stycken sådana här vindturbin eller vindkraftverksfarmer då i Texas. Det är ju en tråkig historia det här. Och så är det då liksom bolag som heter Panda igen då. Ja, det är ju så faktiskt. Och man ska väl inte bli så där helt förvånad om Panda i sig är registrerat då på ett skatteparadis någonstans sådär, och använder sig av HSBC till exempel. Det ska vi nog inte se som helt uteslutet så. Och vi går ju liksom, ja, bara runt i det här. Det är åklagarämbetet i Sverige klarar inte pressen, och man skulle ju kunna säga så här att åklagarmyndigheten har använts politiskt och att det finns korrumperade åklagare i Sverige. Men typ Christer van der Kwast eller sådär då. Eller, ja, vad ska man säga? Eller vi ska säga moraliskt lite lättsinniga åklagare, ska vi säga. Jag vill inte säga att de är korrumperade, det kanske hugga i. Men någon finns det säkert. Men, ja. I alla fall så är det helt säkert så att moralisk lättsinnighet som den som typ Sven-Erik Alhem visar upp, den är vad den är, kort sagt. Och att han frotterar sig med Ygeman på Almedalen, det är vad det är. Och ingenting annat. De delar väl moraliska åskådningar till delar, och Ygeman, han tycker ju om att dela ut pengar lite till höger och vänster sådär, och ja. Hans fru är nog inte heller så oäver i de sammanhangen, vill jag påstå. Och, men det kommer komma fram mer om. Alldeles säkert. Elisabeth Ygeman, ja. Och inte kommer jag ligga sömnlös för den sakens skull. Så kan jag säga i alla fall. Här i Sverige måste man då naturligtvis sätta tumskruven på befolkningen ordentligt. Och distansstudier för högstadiet och gymnasiet i norra Halland införs alltså. Där ska man ha distansstudier nu. Nu gäller det att stänga ner det här. Och behålla lite kontroll här under någon period där det annars skulle kunna bli lite rörigt. Och
Ja, men som sagt, det är ingen idé att valsa runt på gator och torg och skrika och skräna. Det kommer inte förändra någonting. Det som kommer förändras, det förändras på grund av att människor förändras. För bara om individen förändras kan samhället förändras. Så. Så, ja, alla som skriker om det ena med det andra, det är ju vad det är egentligen också. Det är väl lite att löpa i de rännebanor som man helst ska undvika då, faktiskt. Det är naturligtvis rätt jättespeciellt med det här, ja, konventet då i USA. För det visar sig då att i samband med det här konventet då så nu är det en massa förhör i Washington gällande det här upploppet då. Och ja, det är ju lite speciellt alltså. Och de vittnesmål som kommer fram där. Det är ingenting som gör någonting bättre för den djupa staten alldeles säkert. Utan det är alldeles säkert någonting som gör att Antifa kommer ligga väldigt, väldigt dåligt till. Inte minst här i Sverige ska vi säga. Och varför vi så att säga har en del kontakt med Antifa. Det beror ju inte på att vi har sprungit efter Antifa och vimsat oss på det sättet. Utan det beror ju faktiskt att de har ju haft en tendens att dyka upp. Det var ju liksom inte vi som började chattra med Mattias Våg då i de här sammanhangen. Och ja, det har ju, och det var inte jag som skrev mitt namn på Mattias Vågs blogg angående det här jävla spektaklet i Tyskland. Det var han som skrev själv. Mm. Och det är ju rätt så, naturligtvis det är en påtaglig indikator på vad som kommer. Och man lägger på då att det helt plötsligt skulle visa sig vara så att det har finns behov, en domstol upplever ett behov av att utreda ett valfusk som inte har förekommit i svenska medier överhuvudtaget. Då kan man säga att då finns det skälig misstanke för att det faktiskt har varit precis som jag sagt hela tiden. Och att medierna faktiskt bara hållit på med vilseledning för att kratta manegen för den djupa staten. Det är klart att många av dem kommer naturligtvis påstå att de inte förstod. Det är absolut så också är det ju. Men kan vi säga så här. Alltså. Pass på den så länge. Alltså, hjälp gärna till men erkänn att ni hade så eller också. Men med den här att man, ni skulle vara så, de skulle vara så bottenlöst korkade. Alltså. Det känns lite väl alltså. Det får ju fiktans gränser alltså. Och okej då. Är det så, då är det i alla fall så ointressanta framgent för något som helst förtroende. Så att, ja, som sagt, det är upp till dem att förtjäna ett förtroende. De har ingenting gratis. Minst ett jätteminus har de på kontot. Det är väldigt, väldigt, väldigt speciellt tillfälle just nu. Och den här närmsta dygnen och den här helgen. Det märker ni själva. Och det är inte möjligt att undgå det längre. Man måste naturligtvis vrida ner ekonomin ytterligare då. Och så att säga sätta allt eller så mycket man kan då i tillstånd av stillhet då för att kunna hantera det här och gärna under någon form av restriktioner också då naturligtvis. Och det kommer att bli någon form av omvälvning kan man väl säga då rätt så säkert, för annars skulle det inte vara någon idé att göra så alls. Alltså, det kommer inte gå, det finns ingen andra sida för den djupa staten efter den här tiden alltså. Det kommer inte vara så alltså, de kan börja om med någon sån här dravel hit och dit alltså. Det finns inte på en karta, kommer inte att hända. Donald Trump hade en plan, Xi Jinping kände till den planen och det gjorde Vladimir Putin också. Punkt slut alltså. Så är det.
Och det är ju naturligtvis ganska så speciellt när taket rasar in på SSAB i Luleå. Och halva produktionen nere. Det får man säga är en mycket i tiden tillkommen händelse. Alltså mycket speciellt alltså. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Otur är. Och det är väl frågan om, ja, vad ska man säga? Det är ju de här bolagen och det här gamla vanliga, det är hela tiden det. Det kommer tillbaka. Och ja, bank-ID:t är ju som sagt lite halvrörigt sista dygnen. Och naturligtvis när Navalny får inte längre då så att säga vara då den galjonsfigur han ska vara. Och han blir borttagen då så att säga från Amnesty. Amnesty tar bort den här tituleringen på att han är då liksom någon, ja, brott mot mänskligheten fång eller vad fan man nu väljer. En moralisk aspekt eller en moralisk etikett på det här. Och det visar sig att Navalny har då spytt galla och äter över den ryska administrationen och ryska statsledningen. Och det i sin tur, det gör ju att det blir hatbrott då. Hattal alltså, hate speech då. Och det är ju naturligtvis, så kan man tänka sig så här att visste han inte vad han sa, tänkte han inte på det? Tänk om han tänkte på det då. Och visste om det här. Han kanske visste om det här med Novichoket också, att det var planerat. Och han kanske spelade med i det här spelet, fast inte på den sidan man tror. Och så får man ju väga och föra emot hur dum i huvudet man tror han är egentligen. Och det skulle ju kunna vara så speciellt att han kanske har haft kontakt med Liljycken under senare tid. Och det skulle ju se mycket förärligt ut i så fall. Det skulle se oerhört olyckligt ut för den djupa staten, för svensk vidkommande. Helt säkert. Och vi ska nog inte utesluta att flera sådana fällor i alla fall har riggats och några har faktiskt slagit igen med offret i då, eller bytet i fällan. Det ska vi nog inte utesluta kort sagt. Och sen återstår ju det här med Novichoken då och analysen av det här i Umeå. Hur det här egentligen kommer så att man kan analysera det här. Och hur det på sitt vis då förhåller sig till den lagstiftning som gäller internationellt för hur man får handskas med den här typen av substanser. Och man kan väl säga så här att det här med att falla på eget grepp, det är nästan eller standardförfarande då kan vi säga i det här, att se till att de faller på eget grepp hela tiden. Det är ju som sagt, börjar nu synas som ett genomgående tema längs hela utvecklingen så här. Och det är väl, när man känner igen det så känner man ju igen det. Och då är det väl så. Och man ska väl akta sig lite grann för att vara för snar i bedömningen i de här sammanhangen, som vi har påpekat rätt många gånger nu. Och det är fortfarande så alltså. Det är så att Hillary Clinton, hon skriver en bok. Böcker har ju de, så att säga, fördelen, eller att man, när man skriver dem då, att om man kan ju få sådana här stora förskott då, förläggare som vill publicera det här. Och då kan man ju gå till de förläggare då som har fått rättigheten att publicera den här boken då som Hillary Clinton skriver. Och ja, man skulle väl kunna säga så här att det är ju ett sätt att tvätta pengar på om man har en massa pengar som egentligen inte kan finnas där då. Det är ju kanske inte så där jätteotroligt. Och Hillary Clinton är väl rätt så bekant i Sverige, vill man påstå då, eftersom Sverige är världens mest Clinton-Soros-lojala land. Ja, det är ju ganska
tråkigt att det är så, men det är väldigt bra att det nu är som det är också, därför att nu kommer ju så att säga allt det här fram i ljuset av verkligheten, och det måste bli så. Vi tror väl inte att Hillary Clinton har skrivit den här själv. Naturligtvis inte, och den har säkert fått dataunderstöd i produktionen så att säga för att hålla ihop rent legendmässigt. Och det är ju så det måste gå till nu. Det här är svårt att hålla i huvudet för människor bara så. Och människor som dessutom drivs av egennytta har då en lägre förmåga att hantera fler perspektiv så i grund och botten. Det är ensidighet som är grunden där, och det kommer inte bli så bra. Det är Thailand är väl kanske lite hårt formaterade också, så vitt det ser ut, och i alla fall är det de uppgifter som kommer på, och det kommer många mest från den regionen, det ska jag säga. Och det här är väl så dumt som det kanske blir, va? Thailand skrotar karantän för vaccinerade turister i Expressen. Jaha. Men vad händer när man sätter vaccinerade i karantän? Vad är det exakt man förväntar sig? Ja, om vaccinet fungerar. Ja, då händer ju ingenting mer än att de sitter där och sen går de ut och smittar folk om de smittar med sig. Skulle de insjukna, då är det något kraftigt fel på vaccinet. Så hur man än gör i den delen så blir det ju här, det blir helt kalanka opinionsbildningsmässigt, och förmodligen är det väl så här om verkligen Thailand har haft en sån karantän för vaccinerade turister. Då kan man väl säga så här att nu känns det som att Thailands befolkning börjar ge tecken ifrån sig på att man börjar förstå att man är grundluren. Och om vi nu ska anta då att Expressen faktiskt beskriver någonting gällande Thailand i det här och inte bara liksom sitter och berättar att ja, i Sverige är vi grundlurade, och det talar ju de om öppet här egentligen. Så. Alltså annars skulle man ju naturligtvis tala om då att det här är ju helt idiotiskt. Det är klart att det... Nej, det gör man ju inte. Men det man talar om, det är att vi är grundlurarna. Det gör man mellan raderna då. Och det är ju en, vad man kan säga, vattendelare i sig då. Det är rätt så tydliga sådana här grejer. Det blir nästan fånigt på sina håll. Och vi har delat den här idag, eller igår, om så att säga den mest blommiga pedagogiska metod som sätts för att komma till kärnan utan att beröra den. Alltså man kommer ända fram till OSS och det här och så. Men man stannar innan bröderna Dall, men man tar det till CIA, för man tar det inte riktigt till bröderna Dall och den här advokatbyrån då som de tillhörde, delägare i Rosalvan Cromwell och så. Alltså den där som Josef Tsai, den firman som han jobbade på, han som var med och skapade Alibaba tillsammans med Jack Ma, det är deras firma alltså. Så det här är liksom inga stora kretsar, att Josef Tsai kom från Investor innan han skapade Alibaba, det är liksom ingen tillfällighet om vi säger som så. Ja, de kände förmodligen varann. Eller kände de inte varann? Ja, precis. Och det var ingen planering bakom det här alls. Nej, men då vet vi ju det. Fint. Men hur som helst, det de gör tjusigt i det videoklippet skulle jag väl säga att det är ju det att man lyckas väva in då religionen och allt sånt här då, så att säga, för släpa in så många som möjligt för det här. Det här går inte att säga nej till liksom. Det innehåller något för alla liksom så där. Men som sagt, det är inte riktigt för oss, för vi är svenskar. Det går inte att liksom hålla på och slafsa runt på det här viset här. Här har vi ett språk så vi kan göra jättelånga ord och beskriva jättemånga saker bra alltså. Jättebra alltså.
Och det är, ja, det är helt otroligt egentligen att så här, de är ju i omvärlden är de ju, vad ska vi kalla dem för så här, de är ju inte liksom, de har ju efter, de är på efterhand från start, eller om man ska säga så här, att de ändå har kommit så långt att vi är nästan jämsides. Då kan man ju, det är ju liksom skrämmande att tänka sig hur fan de har hållit på här alltså. Nej, som Gösta Bohman har ju sagt det öppet han också så där, och ja, och det, då är det ju gott, och en statsminister kallar befolkningen för det sovande folket, och alltså det har ju inte saknats, det saknas ju inte exempel alltså. Och politikerförakt är ju minst än ingenting som befolkningen har för politiker i förhållande till vad politiker har för befolkningen. Det är helt olika liksom. Det är helt olika. Det ena är mycket starkare. Garanterat. Ja, det är väl en tråkig historia att upptäcka för många i den delen. Och många tråkiga historier är ju på väg att, så att säga, bli belysta. Och Bill Gates är ju på väg att bli belyst också. Och han är ju så att säga en ganska tidig upplaga av de här Jack Ma-typerna och Elon Musk och Zuckerberg och så vidare. Det är ju en sån här miljardärmarionetter, och han vet ju mycket väl naturligtvis var han betalar elräkningar till för någonting och var han betalar sina licensavgifter till för Microsoft. Och så här, det har han fullständigt klart, för det har han vetat hela tiden. Och ingenting annat. Det är liksom, så är det bara. Och ja, det här börjar ju så att säga konvergera in ordentligt då även utomlands ifrån. Och jag har ju sagt det under väldigt lång tid att det här kommer ju att rulla in i Sverige utifrån. Men då gäller det ju så att säga att vi är den bastion som håller flamman från ljuset, från verkligheten alltså, högt. Så att det inte liksom är bara någon jävla geléklump, alltså en skock med Anders Lindbergare och så vidare. Wolfgang Hanssonare och sådär. Det går inte. Det är, ja, det blir hur tydligt som helst när det gäller, ja, Bill Gates då, och ja, han köpte ju en avdelning på Karolinska, eller ja, nej, det gjorde han ju inte då, utan han donerade pengar till en avdelning på Karolinska. Och ja, det är klart, det är tråkig historia med att korruptionen är som den är, det måste man ju säga. Och de här människorna som är inblandade i den här hanteringen är ju milt uttryckt moraliskt tvivelaktiga. Och det är ju svårigheten att få fram belägg för att det är så, den är helt obefintlig nu alltså. Det är helt bara upp till var och en som vill titta och titta. Och ja, det är bara att konstatera att nu står det för dörren någonting som vi aldrig har varit med om tidigare, helt säkert. Och naturligtvis i Texas så blir det otur då. Det kör in lastbilar i tåg och de är lastade med kolväten då. Ja. Och det kan man ju tycka är lite speciellt med hänsyn taget att de har energibrist där. Eller har haft i alla fall. Det är ju passande när det fryser på så att säga. Och vi som alltid så håller vi BB-39 högt alltså. Slagskeppet Arizona. Det var ett dreadnought-skepp och det var en sån här idolbåt när jag var liten nämligen. Det också. Jag läste allt om slagskepp, verkligen. Jag menar allt. Helt otroligt vad jag var intresserad av slagskepp när jag var liten. Och ja men och Masashi Yamato och de här och artillerit och sådär. Det var grejer det. Hur som helst, Arizona var ett slagskepp alltså, och hon var det enda slagskeppet som inte bärgades då vid attacken mot Pearl Harbor, som var en falsk flagga också då. Men det behöver vi inte fördjupa oss i ännu en gång och just nu. Men det är klart, det är bara att googla på eller söka på bloggen så hittar ni de här grejerna. Och det är väl så att nu är det lite tjurigt för underlivsporslinet.
man lär, han har skit i vasken full eller hur man ska uttrycka det. Det är, ja, det stundar väl så att säga rättsliga påföljder här nu vad det lider och angående valfusk då. Och det är ju ytterligare en parameter i det där som finns att agera på för militären då. Att för militära interventioner, men man väntar med all säkerhet in en tillräcklig grund i den delen. Men att det här kommer just nu, det är såklart ingen tillfällighet. Det här kommer ju i samband med det här avslaget i princip, alltså i närtid, alltså vi snackar dygn alltså. Och de här som människor, eller de här datorerna och människorna som planerar det här, de missar ju liksom inte parametrar på det sättet, i synnerhet inte när det finns sådana maskiner inblandade i det här. De är ju liksom med i ekvationen för att inte tappa faktorer. Så. Och det måste vara rätt jobbigt att programmera sådana här, får jag för mig. Men det, ja, de antalet programmerare för dem där, det vet jag inte. Är det många det? Jag vet inte. Ja, hur som helst, här i Sverige håller vi till på en lite annorlunda nivå, rent sådär publikt opinionsbildningsmässigt. Det här är lite skojigt, alltså när sådär Dick Eriksson, som är en riktig kalanka-figur då i, ja, mediala sammanhang, alltså det är ju, om vi säger så här, det är de ödsliga vidernas intellektuella gigant möjligen då, så har vi väl inte sagt precis rakt ut vad det är, men i alla fall, nu kommer man här då i ett YouTube-klipp då med att, ja, så att säga, nu måste riksdagsledamöterna dyka upp på jobbet. Mm. Ja, det är ju en lite intressant grej faktiskt, därför att i det här klippet så talar man då om då att det är ju faktiskt så att det är ju inte så mycket riksdagsledamöterna som bestämmer egentligen alltså, utan det är ju mer de här partierna, och partierna i sig, det ska man ju se som rena filter. Det säger de förvisso inte, men det är ju det är liksom. Partifiltret, det har ju liksom, ja, och partipiskan och det här, det har ju ett begrepp som alla känner till alltså. Och det i sin tur innebär ju då att det personliga ansvaret för respektive ledamot i horhuset där är ju vad det är då, och det är ju naturligtvis den, följaktligen också den kvaliteten och kalibern på de människor som är där, det är ju därför de är där så att säga. Man har inte tagit dit någon som så att säga inte tänker lyda partiet och tänker göra som den vill och, ja, fulla sin känsla för hur det här ser ut i verkligheten, och så är det ju inte, utan det är precis alltså tvärtom då. Och det ser man ju alltså, bara förekomsten av den här så att säga opinionsbildningsinsatsen är ju, den säger ju vad den säger då. Dick Eriksson, han är ju, ja, men att han gör så här just nu och att man för fram det här, ja, då säger ju det någonting också. Nu ska de helt plötsligt kringas vara där, ja, och vad ska det vara, varför ska det vara så nu då, varför helt plötsligt har då inte samma valutaregim längre samma åsikt? Eller beror det på att valutaregimen är på väg bort och att den djupa staten är på väg bort, och att det här måste vara någonting som man så att säga hanterar över tid? Och då är ju naturligtvis den uppsättningen som den här teatern har nu, den är ju bara någonting som måste bort. Men det är ju också så att det kan ju inte bli under annat än ordnade former om det inte ska bli kaos. Och man kan väl tänka sig att Folkbildningsinstitutet, som har då generöst gett bort pengar till allt och ingenting, då kan fylla en roll i det där. Så är det också. Och man kan väl tänka sig att om en sån som vår, den kära experten som här förleden uttalade sig om att det här var ju väldigt dåligt, och han som då ska egentligen pyssla med att ja, granska terrorister och såna här grejer. Ja, man skulle kunna säga så här. Kanske ett stackel på där då. Så är det också. Det är viktigt det vi gör nu. Helt enkelt.
Och det passar alldeles utmärkt in i det här mönstret. Faktiskt. Som utvecklar sig nu. Så är det också. Och ja, det är väl för jävligt att de ska behöva gå till jobbet, de stackars riksdagsledamöterna då. Men de får väl bita ihop helt enkelt. I USA så har United States Space Force fått vaccin då till sin bas då i, på Thule, Thulebasen på Grönland. Och ja, Thule igen där då. Och det är Space Force själva som publicerar. Ja, det är ju som det är det här alltså. Det är en gemensam nämnare i allt. Och det, är, det finns inte så mycket mer utanför det. Det har med varandra att göra. Och det kan vara så att folk känner varandra i det här faktiskt. Och en detalj som dök upp i natt då, eller går natt kanske då. Så visade det sig att Jay Sekulow då, den gamla advokaten till Donald Trump då, han juridisk rådgivare då, och han har gjort liksom ett råd då, eller vad man ska kalla det för, ja, globala affärer då. Och man skulle kunna, och Mike Pompeo gick just med i den här, och han kan ju lite om internationella relationer och underrättelsetjänster och hur den djupa staten är uppbyggd och hur man ska motverka den djupa staten och så vidare. Jay Sekulow är jurist då och har en hel kader med jurister med sig i det här. Man skulle kunna tänka sig att det man faktiskt har, det är någon form av, eller skapat i någon form av internationellt förvaltningsorgan då, om man ser rent kompetensmässigt då, alltså vad det där är för någonting. Och det blir naturligtvis en rätt så intressant grej när det gäller svenskt vidkommande i så mått då. Och då kan det väl vara bra att ha de här marionetterna kvar som marionetter då kanske. Tills dess att det här är stabilt nog och upplyst nog att hantera situationen på egen hand. Så är det ju också. Faktiskt. Och det är ju upp till oss att upplysa om tingens ordning i det här, just därför. Det är inte att begära att andra länders statsledningar ska upplysa oss om det. Faktiskt, det måste komma ifrån oss själva. Och det är ganska viktigt att komma ihåg nu. Och det beskriver lite av allvaret i hur det här ser ut alltså för vårt vidkommande i Sverige. Och som sagt, det är ett enda juridiskt beslut och militären kan, ett enda som behövs bara, så kan militären agera utan att någon kan skylla på Donald Trump. Så är det ju alltså. Han får ju under inga omständigheter framstå som att han har så här, intervenerat eller påverkat, försökt påverka, otillbörligt påverka alltså i det här. Det får inte ske. Helt enkelt. Och som sagt, det är ju inte särskilt viktigt egentligen då om huruvida just Donald Trump som person blir president eller inte, det har vi sagt. Jag vet inte hur många gånger som helst, att det är ju som sagt, det handlar om att dränera, ta bort den djupa staten för att människor i USA ska kunna bli mer fria. Det är vad det här handlar om ur ett amerikanskt perspektiv. Det är naturligtvis helt anmärkningsvärt då när ja, Aftonbladet och inte vilken jävla journalist som helst då, utan ja, jag kan väl låta vara. Behöver inte utgjuta henne också då, men i alla fall. Då har man då sagt att dödens öga brännmärker den som tänker fel. Det är alltså ett program då som ja, ett åsiktsregistreringsprogram helt enkelt. Om man uttrycker åsikter då, om man googlar på människor så gör du programmet en bedömning av det här. Det är naturligtvis någon form av artificiell intelligens i grund och botten här då, om man har lyckats med konststycket att programmera så. Och ja, den här
programvara registrerar då transfobi, eller transofobi. Och det är ju märkligt då att man Aftonbladet just tar upp. Och det gäller bara exemplet transfobi. Det finns ingen sådär tanke på, eller alltså ingen vilja att uttrycka dem. Men det är ju ändå det man gör då, indirekt. För de flesta kommer ju på en gång att ja, men det där kanske kan översättas då, eller så att säga göras analogt när det gäller andra åsikter också. Och då helt plötsligt så har man då en Stockholmsbyråkratisk åsiktsregistrering som får ja, IB-affären att framstå som jävla nybörjare ingenting alltså. Det här är liksom kvalificerat på så vis. Det ska man tänka på. Och ja, det är ju jättespeciellt alltså. När en sån grej kommer upp i Aftonbladet. Och då kan vi se så här. Det är svängningen då i det här. Alltså under då. De senaste dygnen är ju rätt så dramatisk. Hur stora skillnader alltså. Och någonting händer. Och det så vet vi ju vad som händer då på andra sidan Atlanten. Och hur det kommer på. För egentligen är det så här också att. Informationsrörlighetsmässigt så är det ju inte längre mellan Stockholm och Göteborg eller Stockholm och Washington, eller om man kan säga de här 650 milen som är mellan Stockholm och ja, om vi tar Delaware eller något där, eller någon plats i Kina då som kan man ju säga, så det är lite mitt emellan här nu. Och det är ju faktiskt lite signifikativt alltså. Det är liksom samma avståndsförhållanden och det är samma tider och det tar samma tid att flytta information till Åmål eller från Helgeandsholmen till Expressenhuset eller sådär va. Det är liksom tidsskillnaderna är noll i realtid alltså det är, ja, så. Det är en enorm skillnad bara på några år när det gäller upplysningen gällande munskydd. Det var då det när man i Sveriges Radio eller SVT.se skrev att munskydd kan öka risken för smitta. Det var 2006 alltså när svininfluensan gick. Och frågan är ju liksom, borde man inte ha tagit bort det där då? Om man inte ville att folk skulle upptäcka det. Borde man inte ha gjort det? Ja, sådär. Och, men stackel är ju vad det är samtidigt. Så det är ju som det är också. Israel har minsann kommit på något. En total överraskning. Då, ja, en före detta israelisk säkerhetstjänsteman som på hög nivå. Han säger helt enkelt att Israel won't be able to survive for next generation. Nej, vad konstigt. Men det är som sagt, det gäller Israel i sin nuvarande tappning. Det är säkert inte så långt kvar till vi får se eller höra om lanseringen av ett stor Israel. Kanske till och med under internationellt överinseende och förvaltarskap. Till och med där alla människor har samma rättigheter, lika rättigheter. Till och med det. Och då kan man säga att det är mycket som kommer bli helt annorlunda. Och då spelar det ju kanske ingen roll om den här ambassaden ligger där den ligger. Och det kanske till och med är bra att den ligger där den ligger om alla blir israeler. Det spelar ingen roll på namnet på landet är ju liksom inte sådär. Det ska man nog hålla öppet för faktiskt. Att det här kan komma att gå undan också. Så är det också. Sen har vi då, kommer vi tillbaka till de här gamla vanliga ämnena då. Att Kina har då kapat ett hackningsverktyg.
2014 och använder det under flera år, och vi har bara en enda sak att säga om det här, och vi säger bara Swedish Kings of Cyberwar. Jag tror vi har skrivit om det här fler gånger än någon annan på hela jordklotet, Bergis. Och ja, som sagt, bloggen går ju bra. Det är bara att söka på Swedish Kings of Cyberwar, så finns det. Ja, och hur, ja, men så då. Helt enkelt. Det är, drar ju på naturligtvis, och man säger från AstraZenecas sida att ja, 50% av vaccinleveranserna kommer att vara korta, så alltså. Det kommer bara kunna hälften så mycket under andra kvartalet, och första kvartalet har ju inte varit någon succé direkt. Det kan man ju inte påstå. Och ja, vad sägs om kanske något annat vaccin då än det från AstraZeneca? Man vet ju aldrig. Och ja, det kan man ju säga kommer som ett brev på posten då, att Vladimir Putin går ut och säger att det är liksom en, ja, en, ja, så här säger han då: vi står inför den så kallade Rysslands inneslutningspolitiken. Detta har varit, eller faktiskt varit känt länge då, ett välkänt faktum då. Jag talar inte om konkurrens, vilket är naturligt i internationella relationer. Jag talar om konsekvent aggressiv politik som syftar till att hämma vår utveckling, stoppa den, provocera inhemsk instabilitet och undergräva världen som förenar det ryska samhället, sa Putin till den federala säkerhetstjänsten. Och vi kopplar tillbaka då till vad hände då, man har då börjat tala om att vi har haft hemliga överläggningar med Kreml då, och Moskva och Ryssland. Och vissa länder försöker inte ens dölja sin ovänliga inställning, eftersom de bedriver informationskampanjer baserade på konspirationsteorier, fortsatte den ryska presidenten. Det finns en riktad informationskampanj mot oss med meningslösa, grundlösa anklagelser relaterade till en hel rad frågor. De använder redan absurda, jag skulle till och med säga anekdotiska konspirationsteorier. Vi har till exempel nyligen bevittnat ett försök att klandra våra medicinska framgångar, bland annat i kampen mot coronavirus. Och ja, vi behöver väl kanske inte fundera ihjäl oss då på vad han kan mena för någonting. Och ja, det är ju vad det är naturligtvis. Och det blir ju inte sådär skitmycket bättre av att man från annat håll då snabbt kommer med att ja, det är mycket psykologiska. I England då släpps dokument då om, eller har det släppts dokument om hur de här psykologiska, så att säga, operationerna mot, eller i, mot Ryssland då har egentligen genomförts då via de medier som finns i respektive land då, som är medverkade där. Och det, nu tror jag faktiskt de flesta håller med om att i, så att säga, västerländska medier så är ju Sverige med då. Och bland världens medier så är vi ju då rätt så hårt kontrollerade då. Det är ju en ganska konform eller uniform sång som kommer från de här prostitutionsbrigaderna. Det är ju bara så. Det är ju liksom ingen som sticker ut och påstår precis tvärtom, va? Alla är eniga om att Putin är dum, en diktator, och det är Xi också, och det är Putin, eller det är Donald Trump också och så vidare. Det här är samma jargong. Det finns ingen avvikande ton inom svensk media på det viset. Det är ju liksom helt uppenbart. Och ja, antingen är ju Sverige kärnan i den här saken då, och svenska medier är hårdast kontrollerade i västvärlden, som Nigel Farage säger då. Eller också är, så är vi då små och närmast helt obetydliga i sammanhang som de här. Och det är ju inte fallet alltså. Det är ju inte så. Och det är bara att konstatera det, att det är, ja, det finns överallt. Och det är en lite komisk grej, det är ju den här med Tiger Woods och hans bilolycka nu. Det är inget komiskt alls, det är ju tragiskt, men hela historien där med Tiger Woods levnadsbana, hur det här har gått och så vidare, man, så är svårt att se att inte den gode Tiger trillade i små fällor längs vägen här, att det faktiskt var någon som
arrangerade och instigerade en massa saker. Faktiskt. Och anledningen då till, man kan säga så här, det är ju, om man tittar på innehållet i Sputniks artikel om det här, så kan man ju, man får ju lätt intrycket att man, hur tänker man försöka säga någonting mer här också? Hur pass utbrett det här är, och ja, kan vi säga, vem vet väl om Tiger Woods har varit, han var väl väldigt stressad ett tag och golfen gick inte så bra, och möjligen kanske han var utsatt för påtryckningar just vid det tillfället och mådde lite dåligt och sådana här saker, för det gjorde han ju, sa han ju att han mådde dåligt och fick gå till psykolog och terapeuter och så vidare. Så det är väl som det är. Och ja, jag tror det där bär sin egen signatur vad det lider faktiskt, skulle jag säga. Det är som någon skrev i en kommentar där som var väldigt målande. Alltså det var äktenskapsförmedlarfilantropiskt. Ja. Så kan man väl säga. Utan att vara allt för elak. Sådär. Men, det är ju som det är. Och ja, HSBC ska skära ner 43% av kontorsytan. Det är nog det enda som ska skäras ner om vi säger som så. Det är helt givet att det kommer skäras en hel del mer i den banken. Men man får ta det i delar så att säga för att det inte ska bli för rörigt. Det börjar dyka upp små historier då om The Digital Intelligence Complex. Ja, det är ju speciellt. Det digitala underrättelsetjänstkollektivet, ja. Ja, det är ju lite sådär speciellt kanske, va? Vill man nog påstå. Och det handlar ju om då Amazon Web Services. Och Amazon är ju beroende av, ja, den part som de själva omnämner på sin egen hemsida. Och den partens hemsida beskriver ju det som Amazon beskriver. Så det finns väl ingen anledning att misstro någon av de parterna att det är på det viset. Så. Men märkligt nog så är inte det någonting som man ännu tar upp då. Och ja, man kan väl säga att Amazon Web Services, ja, världsomspännande verksamhet, den har då en vice vd då som heter Teresa Karlsson. Det låter lite svenskt faktiskt, så hon skulle kunna ha svensk anknytning rent utav alltså. Och innan hon var på, kom till Amazon, så var hon på Microsoft och vice vd för den federala regeringens verksamhet. Jaha. Men ingen känner varandra och ingenting sitter ihop. Det är ändå i samma part de här betalar sina licensavgifter och så vidare. Om de är beroende av det där, för annars går det inget alls. Sådär. Men ja, det är ju som det är helt enkelt. Och det här är jättestort och Sverige är långt ifrån litet och obetydligt i de här sammanhanget, och snarare då Investor. Och det här kan vi se hur det här är i blickfånget då nu, allt mer då är det fokus. Och Sampo, och när det gäller Nordea då, Sampos huvudägare, de ska sälja klart mer än hälften i Nordea och utesluter inte en fullständig exit ur Nordea. Och det kan man ju säga, det är ju Nordens största bank det där. Och ja, det är så att näst största ägare i Nordea är den amerikanska fondjätten BlackRock. Nej men oj. Oj, vänta, inte de som har inte de hand om någonting med Riksbanken och företagsobligationer eller nej? Jo, men det har de ju, just det. Och förresten, är inte de på med Fed också någonting? Var det inte så också? Jo, men så var det, va? Så var det, ja.
Så var det. Men det har inget samband på något vis i de här sammanhangen alls. Inte det minsta. Vi tar ett aktivt ägaransvar i Nordea, med eller utan Sampo, säger Christer Gardell grötmyndigt i en kommentar till DI. Nåja, Christer, du ska nog inte ta så stora ord i din mun så. Alltså det kan nog visa sig vara dumt. Det kan vara så att faktiskt folk har planerat för vad som ska hända ordentligt. Så, de kanske har en plan. Ja, så. Man vet ju aldrig, helt enkelt. Och en rätt så lattjo pryl som dyker upp då, det är ju att det finns några pensionscheckar. Helt plötsligt finns det svenskar som har rätt till pension, amerikansk pension. Dyker upp nu här samtidigt. Pengarna är en del av det gigantiska coronastödpaket som senaten och Donald Trump enades om i fjol. Som innebar att amerikaner med låg inkomst, årsinkomst skulle få mellan 600 och 12 000 dollar. Eller 1200 dollar. Ja, 600-1200 dollar. Mm. Ja. Ja, ja. En pensionsgrej här också. Aha. Mm. Då kan man säga att den börjar lukta här nu. Någonting. I kombination med det här med BlackRock. Hur kan det här sitta ihop? Ja, mina vänner, det var ju en drapa. Det får vi säga. Och fundera på hur det kan sitta ihop och vad som tanken kan vara med att det blev så här. Eller var det bara en slump? Tillfälligheter. Ingen kände någon annan. Det bara blev så, liksom. En passant. Nej, så var det alltså inte. Det är helt uppenbart. Om man tänker efter lite. Och vi har en fantastisk framtid att se fram emot. Tillsammans. Och vi måste göra det här tillsammans. Så vi är naturligtvis återigen så glada och tacksamma. Över att ni hjälper till att sprida kanalens budskap. Och att ni hjälper till med gåvor på Swish och Patreon och att ni följer och fördjupar er på karlnorberg.se och även på telegramtjänsten då. Det här håller ju på att bli någonting som ni märker är otroligt starkt. Det är en enorm kraft i det här och speciellt då när ni så att säga i kombination berikar trådar. Det blir ju en enorm vidd på perspektivet helt enkelt och snabbt då också. Det är liksom när man har så att säga börjat kunna enas kring en rimligt lika lydande problemformulering, då går det fort också sen. Och det här är ju en, det finns ju inte någonting som kan hålla emot det här på det viset. Det märker ni ju själva om ni traskar in i någon sån här släntbjörnssida då som Kajal Marcus eller sådär, alltså man, helt skev liksom. Ja. Och det är liksom, ja, det är sågning. Så bara. Och de kan inte göra någonting längre. Inte en chans. Och de vet det själva. Och det är den vägen det här ska gå. Vi ska övertala människor med de bättre argumenten i sak. Det är vad som ska ske. Och ja, med det så får vi väl önska härskapet en trevlig onsdag kväll och sen återkommer vi på fredag om det inte blir någon stor dramatik imorgon då. Okej, trevlig onsdag.